Tjenare! Nu ska vi spela en låt från Pianobus del 1, nummer 26, som heter Inför landningen. Och då ser du att jag skriver lite siffror här på mina fingrar. Om vi går igenom basen först, så ser den ut så här. Det börjar med femte finger. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, sista raden, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Det var ju väldigt, väldigt bra, för att första raden och andra raden och tredje raden är helt identiska. Och sista raden så växlar det bara mellan en grundton och en kvint. Och sen tillbaka till grundtonen. Nu kommer högerhands melodin, blir ju det här då. Den börjar med en fjärdedels paus. Så då kan jag räkna in så här då. 1, 2, 3, 4, bort. Bort. 1, 2, 3, 4, bort. Fyr bort. Bort. En, två, tre, fyr bort. En, två, tre, fyr. Här hade du kunnat säga fjärdedels paus eller paus, men jag säger bort, för så sa alltid min pappa, pianopappa och piano och orgel och allt vad han nu var, körpedagog. Så det har liksom satt sig i min ryggmärg. Nu ska vi ta och spela här med ett komp. Jag slår igång det här nu då. Yeah! Det här är då intro. Oj, här händer det grejer. En, två, tre, fyr. Kommer det ett mellanspel och sen går det en resa till. Ja men, härligt, då har vi landat i detta. Träna massor nu och vara i luften och sen så glider du in för landningen och då har du klarat den här låten. Sköt om dig, hej då!